are Miss Diamond, the Double D Delight. Någon som är för burleskutbildningen här på Studio Dancing Queen. Hur många burleska virgins har jag här? Och det är några stycken. Nej, just det. Underbart, underbart. Jag har precis tagit ungefär 25 000 burleska virgins den här hösten. När jag har uppträtt på Folkbildningsoperan som burleskartist. Jag vill bara köpa ett större bälte för att kunna rista in alla virgins. Ni som inte har varit, eller ni som har varit förut, ni har koll på läget, det har vi redan sett. Men ni som inte har varit här förut då, det finns en enkel regel. Ju mer ni vill se, desto mer ska ni låta.
Ska vi se? Ladies, are you ready? Let's take it away.